Så, hejsan. Först och främst, det finns en kamera här. Vi känner till mediapolicyn som finns här på Pride. Den kommer endast att filma mig och ingen annan i publiken. Och om det är någon som har några frågetecken om kameran så är det bara att säga till så fixar vi det. Mitt namn är Gustav Nipo och jag är förbundsordförande i Pirat, Piratpartiets ungdomsförbund. Jag har aldrig varit på Pride tidigare, så det är inte en ny händelse för mig. Kul att se. Det finns en annan typ av människa här än vad jag brukar så här. Jag kommer från ner från Malmö och se. Det är skoj. Jag kan säga så att jag är lite nervös. Jag ska prata om hur HBTQ-personer påverkas av integritetsaspekten och vikten av ett öppnare samhälle. Är ett öppet samhälle bra i alla lägen? Är ett öppet samhälle ett tryggt samhälle? Är det samhället eller du som ska bestämma om det ska vara öppen? Lite fördomsfullt så brukar man säga att privatpartister är bara intresserade av integritet för att man ska kunna fildela i smyg. Att de som röstar på privatpartiet bara är små finniga datanördar. Integritet är något som berör alla. Alla typer av samhällsskikt, alla människor, oberoende av religion och politisk åsikt eller sexuell läggning. Jag ska prata om vikten av integritet ur HBTQ-perspektiv. Årets tema är öppenhet. Öppenhet beskriver hur väl samhället klarar av att tillgodose behovet till samtliga invånare. Det handlar både om ifall lagstiftning tar hänsyn till individens olika förutsättningar och behov. Om de oskrivna reglerna som följer vår dagliga interaktion med varandra tillåter att vi är olika. Idag när man kommer som asylsökande till Sverige så måste man uppge sin sexuella läggning. I förra årets gaycamp i Stockholm träffades 4 stycken killar från Irak som sökte asyl i Sverige. 3 av dem har fått asyl idag. En av dem fick det inte. Mohammed heter han. För 3 år sedan kom Mohammed till Sverige. När han kom hit visste han att det fanns möjlighet att leva som homosexuell i Sverige. Men han var osäker på hur samhället fungerade, hur polisen bemötte homosexuella och han saknade någon form av kontaktnät. Som asylskäl berättade han om hur han som sunnimuslim var hotad av shia-muslimer i Irak. Men han vågade inte berätta att han även var utsatt som homosexuell. I Bagdad hade han en vän som också var i samma krets som honom. De blev rapporterade till polisen som homosexuella. De blev inkallade på förhör och de registrerades. Efter den här händelsen så kände de fara för sitt liv och de valde att fly till Sverige. Hos Migrationsverket fick Mohammed avslag. På det här gaycampet så träffade han en annan arabisk språkig homosexuell kille. Och stärkt av den kontakten överklagade han till Migrationsdomstolen. I den här överklagan så kompletterar han med information om att han även var homosexuell från Irak. Och det var det som egentligen var hans asylskäl. Det blev nej i första instansen och nu i våras blev det nej i överklagandet. Snart 3 år efter att han kom till Sverige ska han nu återsändas. Värnet om den enskildas privatliv är lagfäst i Sveriges grundlag. Och den här grundläggande rätt springer flera andra viktiga mänskliga rättigheter. Såsom yttranderätt, åsiktsfrihet, informationsfrihet, rätten till kultur och rätten till personlig utveckling. Alla försök från den offentliga maktens sida att inskränka dessa rättigheter måste ifrågasättas ganska skarpt och ordentligt. Alla maktmedel, system och medel som staten kan använda jämt emot sina invånare måste befinna sig under ständig omprövning och granskning av folkvalda företrädare. När staten övervakar människor och medborgare som inte är misstänkta för ett brott utgör det en enorm kränkning av ens privatliv. Detta är helt oacceptabelt. Varje medborgare ska tillförsäkras anonymitetsrätt som idag förutsätts i grundlagen och den enskildas rätt att själv bestämma över de personuppgifter som rör en själv. Staten ska respektera grundlagen även i praktiken. Respekt för medborgare och deras integritet ska innebära princip om tortyrförbud, lagstiftningsintegritet, rättssäkerhet, budbärarimmunitet och korrespondenshemlighet. Brevhemligheten ska upphöjas till generell kommunikationshemlighet. Det ska bli förbjudet att avlyssna annars telefonsamtal, läsa annars e-post, sms eller andra meddelanden på samma sätt som det idag förbjudet att läsa annars brev. Oavsett vad det är för teknik som används så ska det vara teknikneutralt. Det beror inte på vilken teknik man använder. Brevhemligheten ska gälla fysiska brev såväl som digitala. Alla undantag från den här regeln måste få bli just undantag och det ska vara väl motiverade undantag.
arbetsgivaren ska endast få säkerställa teknisk funktionalitet eller i direkt samband med en anställdas arbetsuppgifter kunna få tillstånd att läsa denna meddelande. Ett undantag om 2008 röstades FRA-lagen igenom. Det finns något som heter personuppgiftslagen och där får man inte registrera sexuell läggning. Försvarets radioanstalt har dock fått undantag i personuppgiftslagen som har rätt att spana på folks sexuella läggning också. När lesbiska par väljer insemination utomlands tvingas den partner som inte är biologisk förälder göra en så kallad närstående adoption när barnet föds för att se om man kan bli en laglig förälder eller inte. Det innebär rent praktiskt att socialkontoret gör en hemutredning. Detta görs inte om det är ett heterosexuellt par. Då anses mannen per automatik vara förälder oavsett om han är biologisk fader eller ej. Tydligen anser man inte att lesbisk mamma är lika kapabel att välja en bra förälder som en heterosexuell mamma. Varför skulle man annars tvinga på den homosexuella familjen påträngande, integritetskränkande, tidskrävande hemutredningar med en heterosexuella familjen slipper? Vi lever i ett land som inte bara anser att det är hårdvaluta, internationella underrättelseförbindelser och med sexuella läggning och där man blundar för att den sådana informationen kan komma att användas mot den enskilda individen. Vi lever dessutom i ett land där den sexuella läggningen anses vara ett skäl nog att tvinga på mammor statliga kontrollmekanismer så att inte välja en olämplig medförälder till sitt barn. Och vad kan vara mer integritetskränkande än att staten idkar handel och information om en sexualitet? Man får sin lämplighet som förälder prövad och ifrågasätt bara för att man vågar vara öppen med sin sexuella läggning. Samtidigt hörs det allt ofta röster om att man vill förbjuda rätten att vara anonym på nätet. Med datalagringsdirektivets implementation kommer informationen om vem, när och var man ringer att sparas. Det finns risk att även Google-sökningar kommer att sparas i den här lagstiftningen. Blotta vetskapen om sådant pågår kommer att förändra folks beteende. Vem vill söka på känslig information om man vet att den information man har sökt på kommer att sparas och registreras framöver? Hur ska unga HBTQ-personer finna sig själva och varandra om de inte kan söka på information och kommunicera fritt? Så vill Ung Pirat inte att det ska vara, inte i Sverige och inte i världen. Redan idag hjälper vi demokratiaktivister i Iran med att kommunicera anonymt och fritt. Då vi alla får inte vår plats i tillvaron genom internet. På nätet får vi vara de fantastiska människor vi alltid varit, men aldrig tidigare fått vara. Det bästa är att självförtroendet som man bygger upp på nätet och de kontakterna man skaffar tar man med sig vidare på andra håll. Utan internet hade de flesta av oss suttit kvar tysta i törn och låtit världen snurra förbi och passera utan att vi kunnat påverka. Tack vare nätet befinner oss nu i händelsernas centrum. Vi styr våra egna liv och vi har ett finger med i spelet om hur världen ska utvecklas. Ung Pirat vill att alla ska ha möjlighet att finna sig själva och andra med hjälp av nätet utan rädsla för att det som man söker på eller kommunicerar kommer att registreras och sparas. Alla oavsett kön, sexuell läggning, hudfärg, ursprung, handikapp, ålder eller politisk åsikt. Alla har rätt att kommunicera och söka information fritt utan att det sparas. Det finns dock en samhällsmodell som står i rak kontrast mot det här. Det är det helt transparenta samhället. Ett samhälle där både vår privatliv och statsmakten är helt öppen. Ett samhälle där man inte har några hemligheter alls. Man menar att om allt är helt öppet går det inte att hemlighålla brott. Inga brott, varken korruption i stat eller våld i hemmet. 90% av alla våldsbrott begås just i hemmet. Och man skulle kunna lösa det ganska praktiskt genom att montera upp en övervakningskamera i hemmet som direkt filmar och sänds bort till polisstationen. Jag är ganska säker på att man har minskat våldsbrotten avsevärt. Dock vänder sig man ofta ryggradsmässigt mot den här typen av övervakning. I vissa fall verkar önskan om att bli avskärmad bero på vissa samhälleliga tabun. Det gäller exempelvis sex, där vi då har en viss kristen sexualmoral och en syn på många, vad vissa skulle kalla för naturliga behov, anses som skamligt. Dessa tabun skulle givetvis kunna vara samhällspositiva, men trenden idag verkar vara att man är mer och mer frågasätter dessa tabun. Exempelvis i sjukvården så har det varit mer praktiskt om folk inte hade haft rädsla av att uppmärksamma att man har kanske avförings- eller urinproblem. Det senare skulle kunna vara en indikation på att man har prostatacancer, man skulle kunna behandla det tidigare.
I andra fall verkar problemet med övervakning vara att man inte vet om man är iakttagen eller inte. När man är ute på stan och är sedd av polisen eller går och pratar med grannen, då känner man ingen stress. För då vet man hur man ska agera, man vet vem som tittar på en, vad som registreras och hur det skulle kunna användas mot en. Men när jag misstänker att någon smygkikar in genom mitt fönster, då är jag istället drabbad av en stress, en osäkerhet, för jag vet inte riktigt hur jag ska bete mig. Detsamma gäller om telefonen avlyssnas eller om någon hackar kommer åt ens webbkamera. Idag på Twitter för folk helt publika diskussioner med varandra. Vi har en social media-guru i Sverige som heter Joakim Jardenberg. Han är väl det mest extrema av alla. Han publicerar sin vikt varje morgon och han publicerar sina banktransaktioner även på sin blogg. Med olika funktioner på Facebook så berättar man var man är någonstans hela tiden. Google har en funktion som heter Latitude också. Med GPS positionerar man och berättar hela tiden var man är. Jag har fått lite känsla av att det är någon form av trend att ju mer man publicerar om sig själv, ju coolare är man. Men en viktig invändning är just att det är självmant. Man lägger ut information om sig själv helt enkelt. Det finns inget tvång. Samtidigt vill jag poängtera att man ska inte underskatta det sociala tryck som finns bland ens kompisar, exempelvis på Facebook. Om man lägger ut mycket bilder på sig själv och någon annan inte gör det, så kanske man blir misstänksam. Har du inga vänner? Är du ute och festar? Folk får direkt fördomar om en. Så ibland får man känslan av att det håller på att bildas en norm, att man ska lägga ut så mycket, mycket information om en som möjligt. Och gör man inte det så är man konstig. Det enda som är upplyftande med den här samhällsmodellen är att hela samhället, inklusive vårt privatliv och stat, är helt transparent. Och vi kan förhoppningsvis minska det asymmetriska informationsförhållande som idag existerar mellan en handläggare och en enskild individ. Tjänstemannen på Försäkringskassan vet idag massa privata saker om en själv. De har en viss informationsövertag om alla andra medborgare. Däremot om alla vet allting om alla, alternativt kan ta reda på allting om alla, så finns det inte den formen av obalans. Dock uppskattar jag att ha det privilegiet att själv kunna berätta för folk mina hemligheter. På det viset kan jag avgöra hur mycket jag känner för en person, hur mycket förtroende kan jag ge den här människan. Det handlar om makt över sitt eget liv. Så om vi går tillbaka till historien om Mohammed som kom från Irak. Vad vill vi göra för honom och vad vill vi göra för andra människor i hans situation? En person som är homosexuell, bisexuell, trans eller queer och som söker asyl berättar många gånger inte om sin sexualitet i första intervjun med Migrationsverket. Personen har kanske aldrig berättat för någon om sin sexuella läggning tidigare. Den asylsökande kan vara rädd att komma ut liksom ut ur garderoben vid sin asylprövning. Det är därför viktigt att Migrationsverkets personal utbildas i och om hbtq-personers situation, både som asylsökande men även i landet som de kommer ifrån. Rent konkret så är det lite punkter man skulle kunna genomföra. Och det är att man ej behöver kräva sexuell läggning vid asylsökande i Sverige. Öppenhet ska vara en frihet och rättighet och inte ett krav. Rätten att i trygghet av ditt egna hem och din egen dator kunna utforska vem du är som individ ska aldrig förhindras. Att sexuell läggning och könsidentitet blir ett asylskäl. Att alla hbtq-personer som söker asyl ska få permanent uppehållstillstånd. Att ta bort juridiskt kön, som vi vill. Att Migrationsverket aktivt ska motverka homofobi, transfobi och rasism inom den egna verksamheten. Tack så mycket.